Hej alla gamla vänner och hej alla nya vänner. Jag heter Caroline Lindö. Jag är här idag i egenskap av företrädare för Brödlabbet som är ett utbildnings- och forskningsföretag som sysslar med bröd och spannmål för både konsumenter och forskare och branschen. Jag jobbar som en del i det här projektet. Jag jobbar också mycket tillsammans med Eldrimner och har en del att göra med högskolan i Kristianstad här. Brödlabbet har tidigare varit ett ekologiskt surdegsbageri också, där jag har bakat, malt och bakat mycket med ekologiska spannmål och kulturspannmål. Jag har också under ett par års tid bott och verkat på en ekologisk gård, så jag har lite erfarenhet av det här med att odla och förädla spannmål ur olika aspekter. Och idag så ska jag prata om hur man kan lyfta fram och utnyttja spannmåls smak och näring på bästa sätt. Mitt uppdrag var att lyfta fram smak och näring hos kulturspannmål, men det gäller samma principer vilket spannmål man än jobbar med. Och jag kommer att fokusera på det här med smak och näring ur en förädlig synpunkt, men jag vill också ta ett litet större grepp om hur vi tänker på vad smak och näring är, liksom var det börjar och var det slutar. Så jag sätter igång och så ser vi var vi hamnar. Tänkte jag. Vilken knapp ska jag trycka på? Trycka på den. Trycka på den. Hur fan gör man med det? Ja. Hur är en PDF? Ja. Jag har en PDF. Men vet ni vad? Det är inte så noga, för det är bara en massa fina bilder som ni skulle vilja ögonen på. Vi måste gå och köra skriven. Nej, det funkar inte. Nu, titta, det händer något. Vi gjorde det. Ja. Det var jag som tryckte. Jag gick in på sidan. Så. Så får ni lite fina bilder att titta på mig så jag pratar. Och jag ska stå här så jag syns. Smak och näring börjar i jorden. Det har ju Tove berört. Att vill man ha ett näringsrikt och smakrikt spannmål så får man ta hand om sin jord. Det vill säga man får se till att den har en bra näringssammansättning, att den har en bra mullhalt så att det trivs mycket mikroorganismer, så att den har en bra struktur så att luft och vatten kan komma till så att spannmålet får optimala näringsförhållanden. Och sen får man se till att det man stoppar i jorden är friskt. Att man har ett utsäde som är av hög kvalitet och som inte har en massa utsädesburna sjukdomar i sig. Och sen så behöver man en kompetent lantbrukare som kan sköta sådden och odlingen genom säsongen eller säsongerna beroende på vad det är man odlar. Och sen kommer det allra svåraste kanske, och det är att avgöra när spannmålet är moget och ska skördas. Och skördar man spannmålet för tidigt har man inte fått med alla näringsämnen som det finns potential till. Och skördar man för sent så finns risken för att bakningsegenskaperna förändras. Och förr i världen så var ju det här med skörd och tröskning var ju separerat. Alltså man skördade ju med lie eller med slotterbalk eller vad man nu hade. Och sen så satte man alltihopa på kärvar och så fick det stå eftermogna. Och det som hände då var att näringen som var kvar i strået gick upp i kärnan och man fick en säkrare mognad så att säga. Idag så gör vi ju skörd och tröskning samtidigt i en skördetröska. Och det ställer ju ännu högre krav på att spannmålet verkligen är optimalt moget. Men har vi detta... Har vi detta klart och bra så har vi ju bästa förutsättningar för att vi sen i framtiden ska kunna göra en bra produkt. Det vi behöver sen är att vi ser till
att vi torkar spannmålet så att det får en låg vattenhalt. För risken är annars att det börjar växa mögel och annat elände i det. Och då spelar det ingen roll hur högt näringsvärde vi har i spannmålet. Det duger inte till mat ändå, utan då är det helt enkelt giftigt att äta. Så vi behöver kunna torka det och lagra det och hantera det så att det är rent och sunt och friskt. Jag möter ju ibland både lantbrukare och hantverksbagare som tycker att det räcker med att det är ekologiskt spannmål. Eller det räcker med att det är kulturspannmål. Det kanske inte ens måste vara ekologiskt odlat. Och då är det bra. Då är det kanske emmer och så köper man den för 20 kronor kilot i helkärna. Och så stoppar man ner näsan i säcken och så luktar det mögel. Då är ju värdet på det noll. Det är ju att man kan köra det till en förbränningsanläggning och utvinna värmeenergi av det. Så det är ju jätteviktigt att tänka på att kvaliteten hör verkligen ihop med hur spannmålet odlas och hanteras. Det går inte bara att säga att här har jag ett fint kulturspannmål. Och det vet ju många av er som lyssnar nu, ni har ju jobbat jättehårt med detta. Och jag har även tillsammans med Eldrimner tagit fram en handledning för det här med mykotoxiner i spannmål som är lättbegriplig och kan användas av alla som är intresserade av hur man bäst tar hand om spannmål, både på odlingssidan och på kvarn- och bagerisidan. Sen kommer vi ju då till själva näringen i spannmålet, och det här har ju Roger visat förut, och anledningen till att jag visar den här igen är att vi ska förstå att det finns olika näringsämnen i olika delar av spannmålskärnan. I grodden finns det mycket fett och proteiner. Det är ju alltså embryot till ett nytt frö. Längst in i mitten så lagrar fröet näring i form av stärkelse och proteiner. I skalet som är till för att skydda det här lilla fröet så finns det en massa, bland annat kostfibrer och andra typer av proteiner, mineraler, spårämnen som vi behöver. Det här är ju ett frö som ska bli en ny planta. Veteplantan eller rågplantan är ju inte alls intresserad av att vi ska komma och äta upp fröet. Om man till exempel tar ett äpple så är ju äpplet till för att vi ska komma och äta det och sprida fröna. Men i det här fallet så vill ju veteplantan vill ju bara drösa och så ska det växa upp nya vetekärnor. Så vetet är inte evolutionärt utvecklat för att det ska vara optimal näring för oss. Utan det ska vara optimal näring för det här nya lilla plantan som ska bli. Och innan det ska bli en ny planta så ska det gå en vinter när fröet ska ligga i backen. Och då ska det inte läcka ut en massa näringsämnen. Så därför är ju näringen ganska hårt förpackad på olika sätt i den här vetekärnan. Så för att vi ska kunna använda oss av näringen på bästa sätt så behöver vi trixa och fixa lite för att få loss näringen helt enkelt. Men oftast, vi kan ju såklart äta... Vi kan äta helkärna och jag återkommer till hur man kan göra det på bästa sätt för att utvinna näringen. Men ofta så maler vi ju mjöl. Och det här med att mala mjöl är ju en hel vetenskap. Och ibland så frågar folk mig så här, ja, men vilket är det bästa sättet att mala mjöl? Och det här med bäst, det är ju ett relativt ord. Bäst på vilket sätt och bäst för vem? Alltså ursprungligen så hade man ju helt enkelt två stenar och så malde man spannmålet däremellan. Och det som händer då är ungefär samma sak som händer i en gammal stenkvarn och som händer i en modern stenkvarn. Det är att man maler ihop hela kärnan så att man blandar ihop allt fett och protein och kostfibrer till någon slags oskiljbar massa. Och sen kan man ju om man vill använda den som den är, då är det stenmalet fullkornsmjöl. Eller så kan man sikta det. Men hur hårt man än siktar ett stenmalet fullkornsmjöl så får man alltid med lite fett och man får med lite kli för att allting hänger ihop. Så om man tar ett stenmalet
siktat mjöl och så klämmer man ihop handen runt det så. Då så kommer det hålla formen lite, för det är lite fett och det är lite, ja, men lite grövre helt enkelt. Om man tar en mjöl och så plattar man ut det med någon liten bakskrapa till exempel, då ser man väldigt tydligt hur mycket kli och skalpartiklar det finns kvar i ett stenmalet och siktat mjöl. Sen kan man ju också vallsmala mjöl, och det är ju ett mycket effektivare sätt att mala mjöl. Om man med effektivitet menar hur mycket mjöl man kan producera per timme eller per kilowatt eller vad man nu mäter det i. Och det går till så att mjölet eller spannmålskärnan passerar emellan ett antal valsar som roterar mot varandra. Och de första valsarna är lite räfflade och de går med lite differential, det vill säga de går med lite olika hastighet, så att kärnan lite rivs sönder. Och sen i takt med att de här partiklarna blir mindre och mindre så är valsarna slätare och slätare och sitter närmare och närmare varandra. Men processen börjar med att grodden och skalet skiljs bort, så att man bara får själva den här mjölkroppen kvar som innehåller väldigt mycket proteiner och väldigt mycket stärkelse. Och sen separerar man bort skalet och grodden, slänger det i en säck, och sen så fortsätter man att mala den här mjölkroppen i mindre och mindre och mindre och mindre bitar. Någonstans där i mitten så stoppar man in handen i kvarnen, så får man ut mannagryn till exempel. Så fortsätter man att mala de här mannagrynen så att de blir mindre och mindre. Så kommer varje sån fraktion ut i en egen säck. Och då kan man, om man vill göra fullkornsmjöl, då blandar man ihop alltihopa igen. Men om man tittar då på ett valsmalet fullkornsmjöl, så ser man att här finns det lite stora skaldelar. Här finns det lite så, här finns det lite så. Och så finns det en massa vitt mjöl. Så det har en helt annan struktur än ett stenmalet fullkornsmjöl. Men den stora fördelen med att använda valskvarn är ju inte att göra fullkornsmjöl, utan det är att göra siktat mjöl. För då kan man väldigt effektivt bli av med grodden och skalet. Och det är ju fullständigt hål i huvudet om man tänker ur en näringsmässig synpunkt. För vad gör vi då med skalet och grodden? Jo, men vi ger det till foder till våra djur. Och sen äter vi själva den här vita delen av mjölet. Och så är det fint och det är bra på många sätt. Alltså det är ju... I alla fall tidigare har det varit en klassmarkör att äta vitt mjöl. Man måste inte äta det här grova mjölet. Men tittar man ur en näringssynpunkt så är det ju fullkornsmjöl man ska äta. Oavsett hur det är malet, så fullkornsmjöl är det som gäller. Då är vi inne på det som Roger pratade om, att man äter hela kärnan. Och då får man i sig många olika typer av näringsämnen och bioaktiva ämnen. För faktum är ju att spannmål är ju en av de största näringskällorna i världen. Och trots att spannmål innehåller väldigt mycket näringsämnen, speciellt mineraler, så är ju mineralbrist ett av de största problemen i världen. Både i fattigare länder, men även mer och mer i västvärlden. Som så att man ser på unga kvinnor att många har järnbrist. Helt i onödan, för vi äter jättemycket spannmål och vi skulle kunna få i oss och utnyttja åkerarealen mycket bättre för att få i oss riktigt bra näring. Sen vill jag bara kort nämna en tredje malningsmetod som har blivit väldigt populär de senaste åren. Och det är det som kallas för virvelkvarnsmalning. Och det är ett sätt att göra väldigt fint fullkornsmjöl. Det är helt enkelt en slags kvarnsten, en slipsten som roterar väldigt snabbt. Och sen så blåser eller kastar man kärnorna mot den här stenen, så att mjölet helt enkelt slipas ner till ett väldigt, väldigt, väldigt fint fullkornsmjöl. Som kan, skulle jag vilja säga, lura vem som helst. Alltså att det går att baka kakor och det går att baka väldigt luftiga och fluffiga bröd av 100% fullkorn när det är malt i en virvelkvarn. Så det är ett väldigt intressant sätt att hjälpa oss eller lura oss att äta mera fullkorn. Och sen kommer vi in på nästa steg i förädlingen, och det är ju att göra färdiga produkter. Och här är bara några exempel: pasta, bröd, knäcke, kanske är det gröt där borta eller så är det müsli.
Öl kan man ju också göra. Sprit, men då är vi lite borta från näringsinnehållet. Så frågan är ju då, hur gör vi nu för att utnyttja mjölets näringsämnen och smakkapacitet på bästa sätt när vi ska förädla spannmål? Och det första man kan tänka på, det är att använda mjölet så färskt som möjligt. Då har man verkligen maximerat smaken. Ta ett helt färskt mjöl och lukta på det och jämför med någonting som du har malt för ett halvår sedan eller någonting du har köpt i affären som har stått på hyllan i ett halvår. Alltså, alla som har lite känslig näsa kan gå till affären och lukta på ett paket grahamsmjöl och förstå att det är härsket. Fettet i grodden härsknar ganska snabbt. Så därför får man ut så mycket smak som möjligt om man använder så färskt mjöl som möjligt. Jag vet inte, Roger och ni andra, hur det är med de bioaktiva ämnena som vitaminer och så. Bryts de också ner över tiden i kontakt med syre? Och... eller är de ganska stabila? Lite grann kanske. Tokoferoler kan brytas ner. Ja. Så nära in på malningen som möjligt, starta en slags förädling. Däremot när man väl har startat sin förädlingsprocess, då kan det gott få ta lite tid. Tid är ju en jätteviktig ingrediens för att det ska kunna utvecklas och frigöras både näring och smak. Och om vi börjar med näringen då, så tänker jag i första hand på det man kan påverka väldigt mycket, är det här med biotillgängligheten av mineraler. Det finns ju nämligen i spannmål en molekyl som heter fitinsyra som binder mineralerna väldigt hårt. Så om vi bara maler mjöl och äter det, så kommer ungefär 95% av mineralerna att gå rakt igenom kroppen. Men om vi lyckas bryta ner den här fitinsyran så att järnet frigörs, då kanske vi kan ta upp 95%. Nu är det inte exakta siffror, men det är väldigt stor skillnad på hur mycket mineraler vi kan tillgodogöra oss av mjölet beroende på hur vi processar mjölet. Och vi har sån tur så att i mjölet så finns det ett enzym som heter fytas som bryter ner fitinsyran och frigör järnet. Så det enda vi måste göra är att skapa optimala förhållanden för det här fytaset. För det är nämligen det som händer när spannmålet gror. Det är att fytaset bryter ner fitinsyran så att mineralerna blir tillgängliga för plantan. Och ett gammalt ord för hur man gör är stöpning. Man tar helt enkelt mjölet eller man tar sitt hela spannmål och så lägger man det i ljummet vatten. Och så väntar man. Då aktiverar man fytaset och det frigörs näringsämnen. Det finns olika varianter på stöpa. Det finns en modern variant som nu prövas i lite större kommersiell skala av ett företag som heter Hidden in Grains, som ni säkert känner igen, med Kerstin Fredlund i spetsen. De har en metod som de kallar för hydrotermisk behandling, där de vitaliserar spannmålet genom att ta helkärna, behandla det med fuktig värme, sen torka spannmålet och sen mala till mjöl. Så att man får ett mjöl där fitinsyran är nedbruten och mineralerna är tillgängliga. Man kan göra det själv. Man kan grodda spannmålet. Man kan blötlägga spannmålet. Så ska man till exempel koka gröt på havregryn eller på mjöl, rågmjöl till exempel, så är det en väldigt god idé att blötlägga mjölet dagen innan. Och sen koka gröten nästa dag. Då har man på ett väldigt enkelt sätt totalt förvandlat näringsinnehållet i sin gröt. Det kan man göra när man gör pasta också. Det traditionella receptet är ju blanda pastadegen, låt den vila en halvtimme i kylen, kavla ut den och koka den. Inte så där jättebra ur näringssynpunkt. Det är slösigt. Istället, blanda pastadegen, låt den ligga ett par dygn i kylen. Och låt degen mogna, låt fytinsyran brytas ner, låt smakerna utvecklas. Det är jättespännande att bara göra en deg och lägga i kylen. Den förändrar sig i färgen under dagarna också. Den förändrar sig helt i smak, den förändrar sig helt i näringsvärde. Så det gäller att fundera lite på
hur man gör. Och även när jag bakar kakorna här ute, alltså, vi äter ju inte kakor för att det ska vara nyttigt. Men om det kan vara lite nyttigt också, så är det inte så att det skadar. Så därför är det ju bättre att göra degen dagen innan och låta den vila ett dygn. Ett ännu bättre sätt är ju att fermentera sin deg. Och med fermentera menar jag ju då i första hand att jäsa den med surdeg. Och en surdeg är ju helt enkelt bara mjöl och vatten som har fått börja jäsa av sig självt. Och det innehåller jästsvampar och det innehåller mjölksyrabakterier. Och då så tänker man, men jag vill kanske inte ha fermenterad gröt. Varför inte? Har ni provat? Jättegott att blanda i lite surdeg i sin grötblandning på kvällen. Låta det stå och bubbla till nästa dag och sen koka upp det och äta med lite sötat äpplemos till exempel. Det blir en ganska frisk och trevlig frukost. Pannkaksmet. Hemma hos mig blir det aldrig pannkakor så här på spontan. Utan då blir det så här, ska vi ha pannkakor imorgon? Ja, det ska vi ha. Och då ska vi blanda smeten nu. Och så ska vi ta i lite surdeg. Och så får den stå i kylen och fermentera till imorgon. Förutom att man då har frigjort näringen, så har ju hela strukturen på degen förändrats. Det har ju bildats en massa gluten och den här syran har gjort att glutenet är så här precis lagom elastiskt. Så att man kan sätta världsrekord i tunna och frasiga pannkakor. Alltså helt, helt förändrad. Samma sak när man gör våfflor. Ja, men varför inte mjuka kakor? Alla har väl i sin ungdom fått den här kakan Herman som skickades runt. Som var någon slags surdegskaka där man blandade mjölk och mjöl och socker och allt möjligt. Så stod den och bubblade i skåpet. Och sen bakade man av den så blev det som en lite syrlig och väldigt elastisk sockerkaka. Om vi pratar om bröd då lite mer specifikt. För jag tänker att många är intresserade av bröd. Så kan ju inte alla få tag i helt färskmalet mjöl. Det blir ju vanligare och vanligare för ett hantverksbageri att ha en egen kvarn. Och det är ju superfint om man kan mala sitt eget mjöl, speciellt fullkornsmjölet. Annars får man ju helt enkelt försöka hitta mjöl från en kvarn eller från en lantbrukare med egen kvarn. Där man känner att här är förutsättningarna för att jag ska kunna baka bra bröd uppfyllda. Det vill säga, bonden har koll på läget. Mjölnaren har koll på läget, jag får en högkvalitativ produkt, jag vet hur jag ska förvara den och sen vet jag hur jag ska förädla den. Och då tänker jag att det här med tid och det här med surdeg är jätteviktiga aspekter. Man kan såklart baka jättebra bröd också med jäst, men då får man ta så pass lite jäst så att fermenteringen ändå får lov att ta tid. Och tycker man inte att det är bra med surdegsbröd så kan man ju göra en egen jäst. Man kan ju riva äpplen till exempel och blanda med lite sockervatten. Och så har man ganska snart en bubblande sörja som man kan jäsa bröd med på ett alldeles utmärkt sätt. Så det finns ju många, många sätt att förlänga fermenteringen. Och ett sätt som många hantverksbagerier använder, det är ju att låta degen jäsa svalt och kontrollerat under en längre tid. Så att man börjar med att blanda sin deg i rumstemperatur eller lite varmare. Och sen i takt med att degen kommer igång och jäser så kyler man den. Och på det sättet så kan man då förlänga tiden som mjölet och vattnet är i kontakt med varandra. Och den tiden som fytinsyran har möjlighet att brytas ner av fytaset. Och ibland så hör jag att man måste baka med surdeg för att bryta ner fytinsyran. Och det stämmer inte. Det händer också i en jästdeg. Utan där är det mycket temperaturen och tiden som är avgörande. Men har man använt en lång fermentering så har man ju gjort så gott man kan i att tillgängliggöra näringen. Och vi har pratat jättemycket om näring, men det är ju samma sak med smaken. Att all den här tiden och all det här arbetet vi gör för att frisätta och bilda näring påverkar också smaken och lyfter smakerna hos spannmålet. Mjöl tänker jag generellt sett är en ganska låg statusprodukt, eller har varit i alla fall. Men vi ser ju mer och mer att även
vanlig dagligvaruhandel börjar ta in mer lokalt mjöl, börjar marknadsföra att det finns olika sorter och att man kan ha, att man behöver olika mjöl till olika applikationer. Till exempel att baka bröd kräver en viss typ av mjöl, att baka kakor kräver en annan typ av mjöl, och att vi har den, vi ser den förståelsen mer och mer. Jag tror att det som händer med mjöl och bröd nu är lite det som har hänt med först med vin och sen med kaffe och sen med öl. Att statusen börjar höjas och att det finns helt plötsligt fler kvalitetsprodukter på marknaden. Sen för att bevara smaken och näringen på bästa sätt så måste vi ju också förvara produkterna rätt. Och pasta och knäckebröd och flingor och sånt, det är ju inte så svårt. Det handlar bara om att förvara det svalt och torrt och mörkt, så håller det sig på allra bästa sätt. Det man är rädd för är ju att man ska få ohyra. Bästa boten mot det är att hålla det ganska svalt helt enkelt. När jag köper mjöl från direkt från odlare, eller om jag köper mjöl från en mindre kvarn, då utgår jag ifrån att det finns potential till ohyra i den här produkten. För det är liksom lite inbyggt i stora kvarnar. Där kan man ånga hela systemet regelbundet, eller man kan stoppa in något som dödar insekter eller så. Det kan man inte göra i min ganska lilla kvarn. Så när, om jag får mycket mjöl som jag vet att jag inte kommer använda på ett tag, då lägger jag det i frysen. Så får det ligga där någon vecka. Och sen tar jag fram det och lägger det i skafferiet. Och då har jag avdödat möjligheterna till mjölbaggar och till kvarnmått och allt annat som kan flyga och kravla ut ur den där påsen. För det är ju ett väldigt effektivt sätt att förstöra maten. Att vi låter ohyra äta upp den. Så det är ju ett jätteviktigt, det här med förvaring är ett jätteviktigt sätt att ta vara på näringen som vi från början har fiskat upp ur jorden och luften. Bröd. Det bästa sättet att öka hållbarheten på bröd är att baka med surdeg. Då blir det lite surt och det blir väldigt saftigt och brödet håller sig helt enkelt längre. Hur ska man förvara bröd? En del gillar att förvara bröd i plastpåse. Det som händer när man förvarar bröd i plastpåse är ju dels att man gör av med en plastpåse. För det andra så blir ju skorpan mjuk. För att fuktigheten mellan inkromet och skorpan jämnar ut sig i den här plastpåsen. Och en del tycker att det är bra. Jag hade en del lite äldre kunder i bageriet som tyckte att bröden var fantastiskt goda, men jag kan inte äta dem för skorpan är för hård, mina tänder klarar inte det. Så då kom de och köpte brödet och så fick de det varmaste brödet jag hittade och så la vi det i en plastpåse och så fick de ta med det hem. Och så nästa dag var det ganska mjukt och kunde de äta det. Helt perfekt. Så vill man ha det så lägger man det i en plastpåse. Då håller det ungefär en vecka. Och efter en vecka börjar det mögla. Om man inte vill ha det i en plastpåse och man vill bevara skorpan, då tar man helt enkelt brödet som man har skivat så här och så ställer man det så här på bänken. Och är det mycket flugor och elände så kan man lägga på en handduk. Då stänger man ju till för inkromet. För att skorpan är ju brödet förpackning. Så kan ju brödet ligga ganska länge i sin egen förpackning. Men så fort vi börjar skära så släpper vi in luft och då kommer brödet att torka. Så då ställer vi det på bänken. Och sen så skivar vi skivor och så ställer vi tillbaka det på bänken. Tills det är slut. Då håller det ungefär en vecka, sen är det torrt. Det kommer inte mögla där på bänken, men det kommer bli torrt. Så det leder mig till den sista bilden. Som helt enkelt handlar om att det bästa sättet att ta vara på näringen och smaken, det är att äta upp det vi odlar och förädlar. För ju senare i kedjan vi kastar produkten, desto mer energi och arbete och insats har vi kastat bort. Och det är ju inte försumbart hur mycket mat vi slänger. Och det kan man ju tänka på när man har gått till sitt hantverksbageri eller man har bakat själv. Och så står man hemma med det här brödet och så tänker man på hur många hantverkare som har varit involverad i den här produkten. Och hur många timmar och hur många blod, svett och tårar. Så tror jag nog att man funderar på, vad ska jag göra med den här torra brödskalken nu då? Som jag inte lyckades äta upp.
Och då kan man ju fundera på om man till nästa gång ska skiva upp brödet och frysa in det och ta upp en skiva i taget. Kan man ju göra om man bor själv och inte använder så mycket. Eller man halverar och lägger det i frysen. Eller så planerar man sin matlagning efter vad man har på bänken. Så nu har vi lite bröd som håller på att bli torrt. Då kanske vi ska steka det i lite olivolja och lägga på lite tomater från växthuset. Eller kanske jag ska ta fram min hushållsmixer och låta det bli helt snustorrt. Och sen mixa ner och göra ströbröd. Och så panerar vi fisken i det nästa vecka. Eller så blöter jag upp det där ströbrödet och så blandar jag det i degen nästa gång jag gör bröd. Så får jag extra smak och textur i mitt bröd. För då får jag med smaken från skorpan också in i inkråmet. Eller så kanske jag gör crostini eller krutonger och så lägger jag dem i en glasburk och så sparar jag dem till när jag gör cesarsallad nästa gång. När ungarna säger att de vill ha chips, kanske jag har i frysen så här tunna skivor av en baguette som blev över, som jag strösslar lite olivolja över och kör i ugnen, så blir det baguettechips. Alltså det finns så många användningsområden för gammalt bröd och ni kan säkert tänka ut många, många fler. Men det spelar, hur mycket jag än hydrotermiskt behandlar och fermenterar, så spelar det ingen roll om jag ändå sen kastar maten. Det är väl mitt viktigaste budskap. Ät upp maten och ha respekt för maten. Jag vill inte säga något mer nu.